Och ikväll så har Uffe fått en gäst som är en alldeles särskilt, kanske har ett särskilt förhållande till de svenska tv-tittarna. De som känner Uffe vet ju att han är lite av en samlare. Och redan på den här korta tiden som serien har genomförts och sänds här från TV Sydväst så har Uffe faktiskt lyckats samla ihop flera legendariska tv-personligheter som Arne Weise och Lars-Gunnar Björklund med flera. Men frågan är om inte kvällens gäst, ja, det är inte frågan om. Kvällens gäst är definitivt en tv-legend för de flesta tittare på samma sätt som många av Uffes tidigare gäster. Och nu över till Uffe själv och hans gäst för ikväll. Tack snälla Lars-Erik Nyman. Jag måste säga att jag tycker du är mycket sötare än Tantanita och Tellerinken. Men det går på ett ut. Tack snälla Lars för den fina introduktionen. Och jag sitter här med, ja, som Lars sa, en stor legend inom tv-världen. Och en av världens, Sveriges absolut mest kändaste röster. Välkommen hit, Hans Viljus. Tack ska du ha. Tack ska du ha. Jag känner mig ju mera som, vid det här laget, mera som reliken, som legend i alla fall, det måste jag säga. Ja, vi har fiskat upp dig från arkivet idag. Ja, jag menar det. Du fick komma ut idag. Men Hans, jag vet att du pratade förut när vi åkte hit, så berättade du om att när du är ute och går på stan så är det inte många som känner igen dig. Nej, jag brukar säga att nej, jag vill helst vara anonym, och då säger de jag har bara dålig käften. Ja, det stämmer ju faktiskt. Ja. Men jag tänkte på det. Hans Viljus, det är många år sedan, hur länge sedan var du slutade på tv? Det är 9 år sedan nu. Jag var kvar efter pensionen åtskilliga år på kontrakt. Och då gjorde vi en del av de program som jag tycker var rätt intressanta. Det var en strövtåg som vi gjorde i Egypten, i Norge, i Kalmartrakten där jag var född och i Skåne. Och det var en ny typ av program på det sättet att det var inte bara historia jag berättade om, utan också historier. Jag berättade alltså upplevelser som jag hade varit med om, där det förhoppningsvis fanns någonting som hade någon poäng. Bland det jag berättade var bland annat en gång när vi var i Lund på det Skåneprogrammet, att vi stukade ett bord i det som heter Piratensalen. Och där kom jag in och så berättade jag att jag träffade piraten en enda gång. Jag skulle bjuda honom på restaurang för han skulle hålla föredrag på ljudradions tid, eller på den tiden jag var på ljudradion. Och det dröjde, maten kom inte in, utan det bara dröjde och dröjde och dröjde och ingen mat kom. Och till slut så kommer då hovmästaren, han är klädd i jackett och så är det trångt mellan borden. Och så går han in och vi tror att vi ska få mat, men det får vi inte, utan han går till bordet bredvid. Och då åker de svarta skörten som man har på sin jackett och åker upp på vårt bord. Och då räcker piraten med en gaffel, inte belevat med skaftet neråt utan skaftet upp, och så hugg fast den jävel! Ja, roligt. Ett tillfälle när man får svära i tv. Ja, man får göra det här. Ja. Hans, återigen varmt välkommen hit. Och du sa själv att du är född i Kalmartrakten. Ja, det. Ja. Och vi vet att det är lite över 80 år sedan. Ja, det är det. Det stod i tidningarna för då att du skulle fylla 80. Ja, det gjorde det kanske på sin tid. Ja, nu är det snart 82. Ja, snart 82 år. Ja. Känner du som 82? Nej, det gör jag egentligen inte. Jag har haft lite krämpor, men i stort sett mår jag ganska bra. Ja. Och det är ganska kul och ganska skönt att kunna uppnå en sån ålder och ändå hänga med rätt mycket. Ja, det är det faktiskt. Ja. Jag har ju haft ett fantastiskt roligt jobb. Ja. Att vara tv-producent är faktiskt inom det här området som jag har sysslat med i historia. Jag har varit väldigt roligt. För att varje gång man har gjort ett program så har man ju fått lära sig någonting nytt. Va? Och det har gjort det väldigt omväxlande naturligtvis. Mm. Hur dina föräldrar, vad gjorde de, din mamma och pappa? Jaha, som det ofta var på den tiden så var min mor hemmafru och min far var tandläkare. Oj, ja. Tog han med sig jobbet hem? Nej. Hade ni bra tänder? Nej, tvärtom. man son till en tandläkare så får man dåliga tänder. Ja, ja. Och, hade du några syskon? Jag har en syster som är 5 år äldre än jag som är i livet, och en bror som är äldre men som inte är i livet längre.
Hur var det när du växte upp då? Vad var det när du växte upp i Kalmartrakten någonstans? Det var inne i själva Kalmar. Inne i själva Kalmar, ja. Ja. Och tyckte du det var kul att gå i skolan? Ja, jag tyckte inte att det var... Jag kan inte säga att jag tyckte det var tråkigt, det tycker jag inte. Mm. Men alltså, den dialekt som man hade, den typiska kalmaritiskan, den har ju slipats bort rätt mycket. Mm. Jag brukar skoja med det att jag kom ner en gång till södra Attika där det finns en mycket vacker ruin, dorisk tempelruin vid Kap Sunion. Mm. Och så på skojan, nu ska jag läsa den här och den börjar så här. Detta är havet, ungdomskällan. Venus vagga och Saffros grav. Spegelblankare såg du sällan Medelhavet, havets hav. Och sen så här, nu ska jag deklamera det här på min hemlands tungomål. Och då blir det så här. Detta är havet, ungdomskällan. Venus vagga och Saffros grav. Spegelblankare såg du sällan Medelhavet, havets hav. Gud, ja. När blev du intresserad av historia? Jag tror jag blev intresserad av historia när jag hade en sträng lärarinna som ständigt sa att jag måste nöta minneskunskaperna bättre. Jag kunde ju när jag gick hemifrån, som det brukar heta. och sen tänkte jag, ska vi försöka visa henne? Jag tror inte det var det, utan det var nog så att jag började läsa arkeologi, helt enkelt, eller nordisk, eller vad heter det, klassisk fornkunskap heter det då, antikens historia. Och så, men så fick man inte fortsätta med det om man inte hade betyg i latin och grekiska, och det hade jag ju inte. Nej. Utan då gick jag över till historia, så det var nästan lite gratis. Man fick ju betyg i historia, på antikens historia, på köpet så att säga. Ja. Och sen fortsatte det, därför att det fanns inga jobb, så det var bara att fortsätta tills... Mm. Blev färdig. Så att man kan säga att du är utbildad som till historiker? Ja, eller? Det är ja. Det. Ja. Jo, jag var docent i historia i Lund 5-6 år innan jag började på radio. Där. Så först radio, sen tv. Mm. Och det berodde ju på att man hade bara på den tiden 6 år. Sen kunde man få ett nådeår som det heter, men det var den längsta tid man kunde vara docent. Alltså. Så är det inte numera, men då var det det. Och då, så där fick man se sig om efter ett jobb, och då fick jag ett erbjudande på vad heter det, att vikariera en sommarvikariat som det brukar heta, och det, sen fick jag för fast anställning. Mm. Men vad gjorde du då på det? Vikariatet, var det historiska program då? Eller? Ja, det var lite grann sådana också, men en av historierna som är faktiskt är, om det döda, inget annat än gott som det heter, men när jag kom upp så blev jag erbjuden, jag hade ju 2000 kronor som docent i Lund. Mm. Och så blev jag erbjuden fast anställning med 2500. Och då ringde jag till min fru Elsa och sa att nu har jag fått ett jobb här i Stockholm på fast jobb för 2005. Då flyttar vi väl upp. Ja visst, sa hon, det gör vi. Vi flyttar upp, och så bytte vi vår lägenhet i Lund till en lägenhet i Solna. Och så när jag fick min första lön så var det inte alls 2500. Utan det var 2003 eller någonting sånt där. Och då gick jag upp till Bären som var min chef då och sa så här. Ja, men du hade ju lovat mig 2005. Mm. Och då sa han som karaktäristiskt med en liten läspning. Jag är ledsen, hör du, jag är ledsen. Jag räknade 10 månader på året. Ja, det är typiskt. Ja, det är roligt. Ja. Minns du, Hans... ditt första historiska program, kan du minnas det, som du gjorde på radion eller TV? Ja, det kan jag minnas. Jag tror att jag gjorde någonting som jag hade sysslat med, nämligen förspel till slaget i Poltava. Det var nog första program jag gjorde på radion. Mm. Sen gjorde jag en hel del andra program innan jag blev anställd, alltså som frilans. Mm. Men sen blev jag anställd då, det var 57, så det är ju evigheter sen. Mm. Men, och sen gjorde jag en del program i radion som handlade om andra världskriget. Det kom ju över och blev berättare sen i den här långa serien, som heter, vad heter det? En värdekrig, ja. Ja, förlåt. Nej. Jag tänkte på det här med, om vi ska ta det här med din röst med en gång, tycker jag. Alltså, din röst är ju karaktäristisk. Man vet, den är typisk. Ja. när man hör dig prata i tv eller i radio eller som nu, så får man en trygghetskänsla på något sätt. Därför att det du säger, det är sant. Och det du säger, skulle du påstå att Karl den 12:e dog 1722, då skulle jag ju tro på det, eftersom du har en sån röst. Jag brukar säga att det är väldigt bra att veta när jag ska låna pengar i banken nästa gång. Ja.
Nej, men alltså, det måste ju vara, för vi har ju Plex Pettersson på Sporten och Bedrup exempelvis. Ja. De här rösterna minns. Men du har ju en otrolig trygghet i din röst. Är du medveten om det? Nej, det är jag inte. Jag vet att den är en... Jag har ju lärt mig det. Alltså, en röst som lämpar sig för att vara berättarröst. Man har ju den röst man har. Det är ju ingenting som man... Den är ju... Ja, men det är klart att jag har lärt mig en del. Jag har aldrig gått i någon skola på det sättet. Men det är klart att röster är ju... Det är viktigt att tänka på konstpauser till exempel. Uh-huh. Så att man inte... jag menar, om du tar till exempel... För att ta ett kort exempel bara. Uh-huh. Tar du Stagnelius dikten Näcken, så är sista versen är... tårar gubbens andlet skölja, ner han dyker i sin bölja. Gigan tystnar aldrig Näcken, spelar mer i silverbäcken. Men så kan du läsa det, men gör du några konstpauser så blir det bättre. Tårar gubbens andlet skölja, ner han dyker i sin bölja. Gigan tystnar aldrig Näcken, spelar mer i silverbäcken. Ja. Då gör du lite konstpauser som ger ett tryck där tystnaden har en betydelse. Nu var det ju så här då att första gången som jag vet att jag fastnade för din röst, om man säger så, det var ju då under den här stora serien som gjordes, En värld i krig. Ja. Och det var ju, man kommer ihåg den här signaturmelodien, den här bilden som brann lite grann här. Ja, just det. Och det finns ju bara en enda man i världen som kan säga att dagen det inleddes det datumet med den rösten. Och det är liksom, det, ja men ni förstår det. Och säger jag så här att här står en blomma på den här lilla taburetten. Ja. Om du säger det. Ja, här står en blomma på den här lilla taburetten. Det får en helt annan innebörd. Men jag kommer ihåg att när vi hade den här serien så åkte min kollega då, Olle Häger och jag, vi åkte över till London för att titta på den här serien. Och det var under oljekrisen 1973. Uh-huh. Den gick serien 74. Och vi satt med ulster och handskar och mössor på inne i, för så kallt var det i den här lokalen. Och så var det, började den här då, det första programmet var fantastiskt. Det började med att de går runt i ruinerna i Oradour och Syrgland där tyskarna får fram som jävla som de gjorde på många håll. Mm. Och så var det, då att tänka på röster, alltså, så var jag glad att de inte hade den på engelska i Sverige, för det var Laurence Olivier som lärde. Och det var helt fantastiskt. Ja. Men där är det ju så att den där serien En värld i krig, den skulle ju aldrig kunna göra som någon annan idag. Förstår du? Om man tänker efter så det är ju du hör ihop med serien. Ja, jag vet inte det, men det var spännande att läsa därför att det var en välgjord serie tycker jag. Mm. Och vi valde då ut, det var 26 delar, men vi valde 13. Mm. De som vi tyckte var bäst, därför att vi kunde inte dominera tv med bara den här serien. Det var ju 26 program, på den tiden fanns det inte så mycket program. Mm. Så att då valde vi ut 13, men visst var de bra. Mm. Välgjorda, och det visade sig att den kunde ju visas i repris ett antal år sedan, men i alla fall den höll. Mm. Hans, en sista sak bara om din röst. Det är ju många som imiterar din röst. Ja. Det är många som använder, för den är ju lätt att imitera, säger jag då, som inte alls kan göra det. Men det är många som imiterar din röst, och det används i reklam och man använder det till andra sammanhang, till exempel att störtlopp och vad det kan vara, man kommenterar med din röst och så vidare. Ja. Och en del grejer kan ju inte vara, men du kan inte stoppa en sån. Nej, det finns ingen lag som skyddar en röst. Det finns lag som skyddar det vet du, upphovsrätt och så. Ja. Men upphovsrätten gäller inte när det gäller röster. Det gör ju ingenting, jag har ingenting emot att de, men det är lite tråkigt när den används i lite billig reklam, som att de imiterar min röst och säger det här är den bästa falukorven och sånt där. Men annars gör de mig inte mycket. Då blir det röstfusk. Då blir det röstfusk. När ni nu idag i Sverige idag, 2005 eller 2005, eller sista åren kan man väl säga, så har det blivit någon form av historieboom. Ja. Det är mycket historiska program, och det är mycket Antikrundan och det ena med det andra. Ja, ja.
Tycker du själv att folk har blivit mer intresserade av historien? Ja, det är nog ingen tvekan om att det är så. Därför att det är en sorts boom i historien. Om du går tillbaka till slutet på 60-talet eller början på 70-talet med vänstervågen som var då. Och det var ju mycket som var berättigat. Men den förde med sig att man inte var intresserad av historia. Det skulle vara nuet alltså. Det förstår man ju mycket väl att man kände så. Men sen kom, och ett exempel på det var väl just att de gjorde en utställningar på Nordiska museet och på olika länsmuseer som handlade om historia. Det var den första, tror jag, ökningen av intresset för historia. Men sen har det kommit mycket mer. Det är ju vad heter det? Peter Englund till exempel, som var en väldigt bra historiker. Jag tänker på också det här med antikrundan då. Ja. När folk kommer fram med sina prylar och hoppas att de är värda 8 miljoner eller någonting sånt där. Ja. Eller så. Men alltså, det är också det här att förut så var det så här, jag vet att min mormor bodde i Vigbyholm och då det var ett stort avloppsdike som skulle täckas. Ja. Och då frågade hon gubbarna som jobbade där om hon kunde få slänga lite grann i den där. Ja, det är bra som fyllning, sa gubbarna. Och när de kom på måndag morgon, det var ett stort berg med gamla prylar då som hon hade kastat. Det var radioapparater, det var gamla prylar och sådär. Ja. Och sen gräver man där idag, kan jag säga, som arkeolog då. Gräver man där idag, då kan man göra fynd, kan jag säga. För min morbror då, jag kan skryta lite grann, min morbror Lennart var med och byggde den första tvn i Sverige. Jaha. Ja, så att den kan man hitta där, bland annat. Ja. Men prylar och sånt var ju sånt man slängde förut. Gammalt skit, sa man. Ja. Och då törs man inte kasta en penna som kan vara värd 500 spänn i antikrundan. Ja, det märkliga är ju sån här att någon visar upp det första exemplaret av en Kalle Anka, så är det värt hur mycket pengar som helst. Ja. Alltså. Men det är faktiskt så det är. Ja. Nu är det så här också att om man vet att en sak som är historisk har använts av en viss person, så blir ju den saken mera värd för en själv. Ja. Så att jag kan berätta det, att jag har en skrivmaskin, jag samlar på skrivmaskiner. Gör du det? Jag har en skrivmaskin som Errol Flynn har haft faktiskt. Och det sägs att han skrev en del av sina memoarer med Wicked Ways på den. Så säger de. Men då ska du få en skrivmaskin av mig faktiskt. Ja, tack. Som tack för det här. Nu har vi mitt den på det. Jag har nämligen en märkligt nog en skrivmaskin, en röd Erika från 1936. Nej. Den ska du gärna få. Åh, du var glad jag blev. Ja, nej men jag ser så dåligt så jag kan inte skriva på skrivmaskin eller på dator längre. Men den ska du gärna få. Tack snälla, ja. Och då menar jag då, när man då ser antikrundan till exempel, då spar folk grejerna i hopp att de kan vara värda. Kan sådana där program också, tror du, medverka till att man blir mer och mer historieintresserad? Ja. Och att man blir intresserad av annan historia också, inte bara prylar? Nej. Utav byggd och sådana där saker. Ja. Ja. Om vi nu är inne på det här med historien. När blir saker historia? När blir händelser historia, Hans? Alltså, när blir händelser historiska? Ja, du vet, i och för sig så är ju allting är ju historia. Till och med när du och jag som sitter här i historia, för det vi har pratat om, det har ju redan förflutit. För allting som är förflutet är historia. Men sen är det ju olika saker som har olika betydelse. Men historia blir allting som inte är nu. Mm. Och det gör ju det att det ständigt blir allting som händer blir historia. Mm. Men sen det är ju inte svar på din fråga lite grann, utan det måste ju vara så att det man behandlar måste ju ha ett visst allmänintresse för att det ska kunna bli någonting som folk är roade av att ta del av. Mm. Jag tänkte på den här, det visades nu på tv för några veckor sedan, den här serien från Tyskland om de här gruvarbetarna som blev instängda. Det jag hörde talas om. Och det var en verklighetsbaserad. Ja. Och den var ju på 60-talet. Är det en historisk händelse eller är det nutida historisk händelse? Eller hur säger man? Det är klart att det är nutidshistoria på ett sätt. 60-tal. Men där går väl gränsen. Jag menar, går du tillbaka till exempel till 1900-talets början, om vi nu går från vårt eget sekel, så är det klart att det är historia. Andra världskriget är historia. Och även det jag talade om för en stund sedan, studentrevolten har ju förvandlats till historia numera. Och då är det ju slutet på 60-talet. Va? Men det är väldigt svårt att dra en sån här fix gräns. För
De som sysslar med nutidshistoria är inte benägna alls att vilja vänta ett visst antal år tillbaka innan de kan börja och skriva nutidshistoria. Mm. Men nu säger så här också att 70-talet, då var jag, när det började så var jag 14 år. Och då så kunde man tänka 30 år tillbaks då. Då var det alltså 40-tal och 50 år tillbaks, då var det alltså 20-tal. Och idag när man tittar 50 år tillbaks, då är man 50-tal. Alltså tiden lurar den på något sätt. Det gör den verkligen. Tiden är en skälm på det sättet. Den är ju oerhört märkligt. Man själv kan ju uppleva som, alltså var det så länge sedan, som 10 år sedan. Det känns som det var 5 och sådär. Det är ju, tiden är ju svår och gripbar på det sättet. Mm. Om vi nu koncentrerar oss lite grann på det ämnet, eller det medium vi jobbar i då, Hans, du och jag, med tv och radio och sådär. Så är det ju så att man, när man då ser denna serie som du gjorde tillsammans med Olle Häger, 100 svenska år. Ja. Så de första bilderna som finns i Sveriges arkiv, det är från Oscaren, det var Stockholmsutställningen eller? Oscaren andra. Nej, Stockholmsutställningen är det nog inte, utan det är Oscar den andra som jagar på Ven 1903, men det är ju väldigt tidigt också. Ja. Det finns ju, men inte, kanske inte i Sverige, men det finns ju äldre filmer. En av de mest kända är ju Tsaren, han som blev skjuten sen med sin familj 1918. Mm. Hans kröning finns från 1896, så den är ju tidig. Ja. Och då tycker man att rösten, en röst som man hör, som är inspelad exempelvis 1920 eller 1880 eller 1890, är det mer spännande att höra än att se en gammal bild? Vad tycker du? Ja, det är väldigt olika. Det finns en inspelning som jag tycker är helt fantastisk. Den är 150. Den handlar om en händelse som är 150 år, var det i höstas. Nämligen Lätta brigadens anfall vid Balaklava, den tappar 600 som den heter, med Errol Flynn som film. Mm. Och där finns det faktiskt en inspelning på fonograf av en man som var med och spelade trumpet då. Så, och den är en inspelning som är helt otrolig, för att den lyder så här: My name is Trumpeter Lamfrey. I'm the last surviving trumpeter from the charge of a light brigade. I'm now going to sound the bugle that was sounded at Balaklava on the 25th of October 1854. Och så blåser han i den här trumpeten fullständigt klockrent. Det är otroligt alltså. Och där känns det som, herregud, här är en människa som har varit med för 150 år sedan. Alltså, som du kan lyssna till. Och det är samma trumpet och samma person. Det är, men det är inte riktigt svar på din fråga ändå. Därför att du undrar om man uppmärker ju själv, om jag ska fatta mig kort. Ja, nej, men var långt. När man lyssnar på sin egen röst 20-30 år tillbaka så har man ju lite svårt att förklara det, därför att det låter så löjligt. Det låter så fantastiskt högaktningsfullt. Ja. Men hela den tidens stil var det. När jag tror det Bo Holmqvist, eller jag kommer inte ihåg vem det var, som intervjuade den här König, som du vet, han som röstade mot vid ATP. Ja. Och det var ju då 57, det är snart 50 år sedan. Han står ju bara buga hela tiden. Alltså. Ja, men herr Königsson. Och ingenting, dagens lätthet att umgås med finns inte alls. Utan det är bara jag vet redaktören och sådär. Det är väldigt skillnad. Om vi nu ska titta lite grann på, eller prata lite grann om olika historiska händelser. Då som du har använt, eller som du har gjort grejer på tillsammans med Olle Häger och du själv. Ja. Hur väljer ni ut? Alltså, om vi tar ett program som Svart på vitt. Ja. Hur många program gjorde ni av den? Vi gjorde 130 program. 4-5 minuter. Ja. Det delade vi upp. Olle Häger, min kollega, förre kollega, han kom från Hälsingland och jag kom från Kalmar, som jag berättade. Ja. Och det gjorde att vi delade upp Sverige i två delar. Han valde händelser som hade inträffat i norr och jag i söder. Och sen är det ju helt enkelt så att man kan inte ha bara ett fotografi. Du vet, det finns ju 1000 fotografier som ligger i byrålådor som inte har någon enda anteckning. Då vet man inte vad det är. Mm. Man kan se på frisyren eller på bilar på att det är från den och den tiden. Men annars finns det inte ett ljud om det. Och det gör att man måste alltid ha en
en story kring, att kunna berätta om. Och det kan ju vara lättare eller svårare att rulla upp den historien, men det gäller ju att den har en poäng, va? Men hur valde ni ut fotorna? Vi åkte runt på olika arkiv och pratade med folk och tog fram. Vi annonserade aldrig om det, utan vi letade själva upp bilder. Och det var någon som sa till mig, det där kan du ju hålla på livet ut. Ja, så det kan jag hålla på för tre liv. Alltså, därför att det finns ju mycket fotografier som helst. Men det gäller, som jag sa, att man måste ha en story som man berättar. Alltså, du måste ha en poäng på ett eller annat sätt. Det är ju så här att när man såg de här korterna, så var det då så här, de här fotografierna, så vet jag att det var, du beskrev då till exempel mannen på bilden är murare, han sitter på cykeln och ska strax cykla iväg. Ja. Vad han inte vet att om 3 minuter kommer ett tåg. Just det. Och det där måste du också få reda på något sätt. Det var en av poängerna med serien, att vi skulle prata i presens. Ja. Vi vet vad som händer. Han som är fotograferad på kortet, han vet inte vad som kommer att hända. Nej. Och det är det som är en av poängerna. Jag kan till exempel berätta om Döderhultan. Då berättar jag. Här sitter han i sin stol. Och här kommer han att dö om 3 år. Och då är det sista han kommer att säga är att på sin karaktäristiska smålänning, de ska aldrig få mig på knä. Och då är det, och så säger man då Axel Robert Pettersson, Döderhultaren. Men det är klart att det var en av poängerna med att vi vet vad som kommer att hända, men de vet inte. Men sen ibland var det också så här att mannen på bilden är bagare. Men vad han inte vet, att mannen som står bakom honom, hans morbror kommer kasta en tegelsten i huvudet på honom, eller något sånt. Alltså, jag tror att en av dem som jag faktiskt tycker var nästan roligast i den serien, som jag hade i alla fall, det var en fotografi som jag fick, som handlar om en man som heter Emil Stiebel, som var basbariton. Och han var 40 år 1916 och står framför en fonograf, en sån stor apparat. Och så står det en man bakom honom som ska hålla honom i axeln så att han inte kommer för nära, för det var svårt med ljudet på den tiden. Och det märkliga med det är alltså att man faktiskt finns den fonografrulle som gjorde såna här kortet togs. Och det var ju naturligtvis en fantastisk triumf att säga att här står Emil Stiebel, 40 år, och han kommer nu att sjunga portvisen ur Flåters matta, och så börjar han sjunga till den här fonografrullen. Det är ju en otrolig fantastisk sinkadus, att det finns både ljud och bild från den tiden. Ja. Fick ni mycket uppmuntran för den här serien? Ja, det blev förvånansvärt, därför att det var ju svartvitt, va, och stillbilder. Mm. Och vad heter det, poängen skulle ju vara i tv att det ska vara rörligt. Mm. Och de sa då i början, nej, men förstår du, en stillbild kan aldrig ligga inne i grutan mer än 6-8 sekunder, sen måste man byta. Mm. Men då blir bilden bara en tapet. Mm. Och vad vi kommer att tänka på var att nej, men man måste ju kunna berätta om själva bilden. Mm. Och inte bara använda den som en tapet, som jag sa. Mm. Det blev rätt uppskattat faktiskt. Mm. Nu är det ju så här att vi börjar närma oss nu är 2005. För 100 år sedan så blev vi av med Norge, eller slapp vi Norge, eller vi skildes från Norge, hur vi vill välja. Och Sofia och jag vill inte ha Norge, som Oskar den andra sa. Han sa så? Nej. Men det finns ju då i den här serien, då, det finns ju bilder på från manöver då 1905-1906 på Malmslätt eller vad det var som ni har då. Ja. Och det är också en fantastisk vet att där rider de killarna, kavallerist. Min farfar var med där bland annat. Och om 100 år så sitter vi och pratar om det här. Ja, visst. Och det är rätt märkligt. Ja, visst är det märkligt. Det är mycket märkligt överhuvudtaget. Det är ju egentligen, det är ju så självklart, så det är nästan ingenting att prata om. Men jag menar, tänk om vi hade haft röster som låg före den här tiden. Tänk om vi hade haft, bara för att ta ett exempel, den mycket munvige Gustav Vasa till exempel, eller någonting sånt där, från Västerås riksdag. Vill ju alla att yxan sitter i mitt huvud, men ingen vågar hålla i skaftet, alltså, eller någonting av den. Och hade vi haft en inspelning med det, hade ju varit ganska spännande.
Jag tänkte om man backar bandet ännu längre tillbaka. Jag tänkte till runskrifter och sånt. Ja. Så är det då, jag tänkte på din historiska bakgrund och sådär. Att tyda en runskrift, det måste ju, någon har kommit på det här. Och jag vet, i Täby då där vi bor, så finns det då Täby och Jarla Bankesbro och sånt. Och där finns ju runstenarna. Ja. Vem kom på hur man kan tyda runskriften? Vet du det? Det kan jag inte säga. Det enda som jag vet som var en hejare på runskriften, det var ju den legendariska Runjanne. Ja. Som var... Men vilka som, jag vet inte, det måste nog ha följt med för ganska långt tillbaka i tiden, gissar jag. Så det står, här vilar ingen fast och vad händer just det. Ja, och så. Och det finns också någon form av och kommunikation på den tiden då, att skriv det här nu så folk får läsa om det här om 1000 år. Det måste ha funnits en mening med det. Ja visst, det är alldeles självklart. Och just att man gjorde det i form av inskrifter. Nu är det naturligtvis så att man gjorde inskrifter eller skrev på andra på näver och vad du vill för någonting som inte finns kvar längre. Mm. Men naturligtvis var det just det att man högg in det i sten för att det skulle finnas för framtiden. Tror du att, det här är bara en dum fråga nu, men tror du att man hade visitkort och sånt på den tiden? Nej. Att man skrev in det på småstenar sen? Nej. Nej, det tror jag inte. Jag tror inte det fanns någonting av den arten uppe. Jag menar, så fort du går söderut så har du ju pergament och du har papyr och så vad du vill. Men vi har inte bevarat någonting som jag vet som är, där det finns inskriptioner på som jag sa, näver eller sånt. Nej, det har inte bevarats helt enkelt. Idag pratar vi om, vi lever i IT-världen, vi kommunicerar med datorer eller gamla skrivmaskiner eller telefoner eller så. Hur kommunicerar man då på den tiden? Alltså om vi tänker på stenåldern, eller vikingatiden säger vi. Hur skötte man kommunikationen mellan de olika världsdelarna? Ja, det enda man vet är att kommunikationerna är betydligt mer utbildade än man tror. Mm. Man hittar alltså, uppe i Sverige hittar man romerska glas till exempel som är från romartiden. Och det visar ju att det måste ha funnits en kontaktvägar där man hade handelsvägar av olika slag. Det vet man. Och de var mycket längre än man föreställer sig. Vikingarna for ju som du vet i österled och ända ner till Konstantinopel. Mm. Och även i västerled. Men överhuvudtaget var den rörligheten större än man skulle vänta sig. Och det är ju någonting som är intressant, va, som man inte heller ska glömma. Nämligen att människor har varit lika begåvade, eller om du vill obegåvade, i alla tider praktiskt taget. Går du tillbaka till stenåldern, så är en av de finaste uppfinningar som någonsin har gjorts är nålen. En nål med ett öga som på en gång trär genom tyget och tar tråden med sig. Mm. Det är en genial uppfinning. Den finns från stenåldern. Alltså, så att man ska inte sätta sig till doms över folk i det förflutna. Nej. Jag tänkte på resande teatersällskap och sånt. Och de åkte ju runt, teatersällskapen, åkte ju runt då i olika Sverige, i Sverige, olika delar av Sverige. Och de hade ju en uppgift att också tala om vad som hade hänt i socknen eller byn där de kommer ifrån. Ja. De hade en form utav kan man säga, tidningsartikels. De var åkande journalister också. Ja, det var det. Hans, om du skulle vilja möta en historisk, du kanske har fått frågan förut, men en historisk person som du skulle vilja träffa? Ja, det är väldigt många. Men du får väl säga några stycken. Ja, nej, men jag tycker... Alltså att det skulle varit väldigt intressant att möta Leonardo da Vinci till exempel, ett universalgeni, och undra hur han betedde sig. Det är klart att det finns ett antal sådana personer som skulle vara oerhört intressanta. Mm. Det är klart. Om du tar Caesar eller vad du vill, men det finns ju rader, men framförallt är det ju då de stora, jag menar om du tar Aeschylus, Sofokles eller Euripides, de stora som fanns, eller ta nu spånar jag bara här, ta en grek som heter Eratosthenes, jag tror det på 200-talet efter Kristus. Han mäter skuggan i Kairo vid en viss tidpunkt på dagen. Sen åker han till Aswan där dammen är idag och mäter skuggan i samma tidpunkt följande år. Och med hjälp av det räknar han matematiskt ut att jorden måste vara rund ungefär 4000 mil, och det är den alltså. Och det gör han på... Ja, men det är inte så... Det skulle vara intressant att träffa även om jag inte kan någonting om matematik.
Om du nu fick träffa en sån kille som Leonardo da Vinci, vad skulle du säga till honom, tror du? Ja, jag kan ju inte säga någonting, för jag kan ju ingen italienska, men... Nej. Men jag skulle kanske säga, hur bär ni åt egentligen? Ja, ja, jag vet inte. Ja. Det är svårt att säga på en gång, men mm. det är klart att det skulle ju vara en fantastisk upplevelse. Mm. Bortsett från att det kanske är svårt för en människa idag att sätta sig in i hans tankevärld, då måste man kunna renässansmänniskans sätt att tänka och så vidare. Det måste man nog kunna, annars blir man väl ganska ställd, gissar. Men tänk om man var en elak fan då? Ja. Stick, gå ut härifrån, jag vill inte ha några folk här. Nej. Skulle du ändra uppfattning då, tror du, om honom? Nej, jag tror inte det. Jag skulle bara tycka att han var otrevlig som visste att skicka sig när han träffade en person från 1900-talet eller 2000-talet. Jag känner så här att jag skulle Hitler är någon person, Adolf Hitler, ja, skulle man gärna vilja träffa egentligen då, gå ner i bunken där då de sista dagarna. Nu har det kommit ut en film, ja, med Bruno Ganz i huvudrollen, ja, som är väldigt, det finns inte en biljett att få. Det, alltså alla vill gå och se den filmen, jag vet inte om vad det kan bero på, men alltså, alltså den här mannen Adolf Hitler, han har ju fascinerat då på både gott och ont. Ja. Han är ju, personifierar ju ondheten, ja, på något sätt. Men varför tror du att han är så pass intressant i någon situationstecken? Varför springer man benen av sig för att se en film om hans sista dagar i bunken? Ja, det är ju så att det är svårt att ge ett bestämt svar på det. Men jag skulle gissa att Hitler är ju... Jag präglade en gång frasen att det... som har gjort den mest fantastiska karriären i världshistorien med hänsyn till hans utförsgåvor. Mm. Men det är kanske lite fräckt att säga, för att han hade ju en förmåga att som talare, mm, att ägga människor till, och att ställa upp på sina som vi tycker galna teser. Men det är klart att på det sättet var han ju en märklig person, det är klart att han var. Mm. Och att han lyckades ställa till med... Det är ju inte hans ensak, det är inte hans, jag menar, man kan inte träffa och säga att allting är en människas fel, men det är klart att han kommer att ha en betydelse för utvecklingen i Europa vid den tiden, det är nog ingen tvekan. Men vi har ju inte lärt oss någonting egentligen av historien på det sättet. Nej, det är väl det. Som världen ser ut idag. Ja, det är väl det värsta som man kan säga om det. Om du tänker första världskriget slutade 1918, och det fanns folk som sa aldrig mer, därför att det var så fruktansvärt. Ja, 20 år senare så kom ett nytt lika stort krig. Mm. Alltså, det visar ju om något att människor inte lär någonting tyvärr av historien, eller om man nu ska säga det. Det är ju det är svårt att ha en optimistisk betraktelsesätt om man tänker på det. Mm. Är det sant det här att under första världskriget så på julafton gjorde man eldupphör? Och de olika sidorna träffades och firade jul ihop, är det sant? Ja, det finns ju de som talar om att, och det var framförallt, det var kanske inte så mycket de meniga soldaterna som officerarna som respekterade varandra. Tog du en officer till fånga så sattes han ju i bättre fångläger i Tyskland och i Storbritannien än om det hade varit en menig. Mm. Det var en väldig skillnad, så det var en klass skillnad som var väldigt mycket i det militära. Mm. Och därför kunde ju sitta de här skrivbordsgeneralerna och skicka ut folk i hundratusental att dö i skyttegravarna för att vinna 4 meter mark, 10-15, ett kilometer eller något sådär. Har du varit i Gettysburg? Nej, det har jag inte. Jag har ju sett filmen Gettysburg då, den är en enorm film som handlar om ett av de näst viktigaste slagen i den amerikanska inbördeskriget. Och där finns ju då, själva slagfältet finns ju kvar, det är ju inte speciellt rört, man har inte projekterat, utan det ligger som en historisk mark. Och där är också, man funderar på lite grann, när man tänker på krigshistorien, att när de går då, de här gubbarna då, går i långa linjer som är nästan kilometerlånga. Och så går de mot folk som skjuter mot dem med kanoner och gevär. Och gubbarna springer efter det, framåt, och de faller som bowlingkeglar. Ja. Så hur tänkte man på den tiden rent krigiskt? Finns det några källor för det? Ja, det är ju så att inga människor har någonsin
som har varit med i krig har tyckt om att vara soldat. Alltså. Nej. Och det gjorde ju att under andra världskriget, så vet man numera genom de böckerna som finns om Stalin och sådär, så gick det ju, vad heter det, ja, sovjetiska kommissarier eller vad du ska kalla dem för, med gevär bakom dem för att skjuta dem som deserterade. Och ja, och det var likadant, vilket jag inte visste, att det var likadant vid Narva. Där går svenska officerare bakom soldaterna och är färdiga att skjuta dem om de skulle fly. Men man vill ju fly. Men, men man får välja då mellan att gå mot fienden och kanske överleva eller att bli skjuten i ryggen. Ja. Det är väldigt otäckt alltså. Ja. Så är det. Jag tänkte på kapten Custer. Ja. Slaget vid Little Big Horn. Little Big Horn, ja. Det har inte heller varit kanske. Nej, jag har inte varit i USA överhuvudtaget. Nej, men där i alla fall, där finns ju då bevarat då själva slagfältet. Ja. Man har ramat in det. Man har rest stenar där dessa soldater stupade. Mm. Och man har också då tagit då kropparna och satt en sten där. Sen har man begravit kropparna då på en kyrkogård. Lite längre bort, alla kropparna då. Och kapten Custer, eller general Custer då, George Armstrong Custer då. Då undrar man ju så här, vad han tänkte när han står där och vet att nu är det ju kört alltså. Det är ju... alldeles omöjligt att svara på. Det går inte, för att man det är klart att det, ibland är det naturligtvis så att nu är det, precis som du säger, nu finns det inget hopp längre. Va? Det måste ju ha en känsla som många har, låt oss säga André-männen, när de väl hade börjat gå och upptäckt att de inte nådde några av de här depåerna vid Franz Josefs land och Spetsbergen som de hade, utan att isdriften förde dem ut i jättelika vidderna mellan de här öarna. Det är klart att de måste ha känt ungefär som Per-Olof Sundman sa, ingen fruktan, inget hopp, va? Utan fruktan, jag kommer inte ihåg vilket. Men, men det är säkert en allmänmänsklig uppfattning, alltså att inför döden så är det ju... Men det är också en sak, Hans, apropå historien och ändra historien. Då har man ju sagt så här att i en del historieböcker så står det slaget vid Little Big Horn, ingen överlevde, alla dog ju. Men då, indianerna överlevde ju, så att säga, egentligen. Ja, alltså. Men det är ju typiskt indianer och vita, va? Den partitagandet för det som gör händelsen mycket mer tragisk än den egentligen är, att det är vita som stupar. Mm. Jag menar, om det hade varit samma massaker på indianer så hade det ju inte blivit på det här sättet. Mm. Om vi tänker nu på, vi har pratat om en historisk person som du skulle vilja träffa. En historisk händelse som du känner någonstans att du skulle vilja vara med om. Ja, det kan jag alldeles bestämt säga. Jag skulle vilja ha varit med när den första världsomseglingen gjordes 1519 till 1522, tror jag. Mm. När de 18 män kommer tillbaka, de åkte iväg med med en stor flotta, och det är bara ett fartyg som kommer tillbaka med 18 man. Mm. Och så går de klädda i mässkjortor med vaxljus i händerna till en kyrka för att tacka Gud för att de har kommit tillbaka. Det skulle jag gärna vilja vara med om och se. Mm. Men det finns ju tusen andra. Mm. Det här med att stå i samma sal när Gustav den tredje blir skjuten. Ja. Maskeradbalen. Ja. Jo, det är ju också en fantastisk historia. Mm. Han står uppe, tittar i oxögat ner på alla som dansar. Och där bland är det ju då de sammansvurna som är klädda i domino och så rundkulliga hattar. Och så står kungen och tittar ner. Och så säger von Essen, som är hans medhjälpare där, att ni ber honom mest majestät för Guds skull ta ett harnesk på er. Mm. Skulle jag visa mig rädd, säger kungen då. Så går han arm i arm ner på scenen och i sin venetianska slängkappa och sin trekantiga hatt. Men han är ju inte maskerad, utan serafimer, kajanen syns tydligt. Ja, så att det är ju ingen svårighet att se vem det är man ska skjuta. Nej. Ja, visst, det är en fantastisk historia. Hur, de här, nu, man kan gå på Livrustkammaren, man kan se dräkten han hade på sig när han blev skjuten. Ja. Man kan se vapnet, man kan läsa tydligt vad han dog av och hur lång tid det tog. Och så vidare. De här ögonvittnesskildringarna, de här källorna, hur tillförlitliga är de? Hur?
Hur tillförlitlig är den då? Det finns, jag har flera gånger tänkt, fast alla har blivit av, att man skulle göra en inspelning på säg 5 minuter som i samband med, som man kunde lyssna på när man ser de här sakerna. Trekantiga hatten, pistolerna och så vidare. Och samma som kunde man ha med Karl XII, där det finns en av de bästa ögonvittnesskildringar som finns. Och den ska ta väldigt kort, men det är en löjtnant Bengt Wilhelm Karlberg som skriver i löpgraven när kungen blev skjuten och som säger så här: det var nu den olyckliga stunden för handen som gjorde slut på allt sammans. Knappt en halv fjärdedels timme hade jag, jämte flera andra officerare, stått vid och framför hans majestäts fötter, så träffade utanifrån löpgraven ett skott in i den vänstra delen av hans majestäts huvud, varvid icke den ringaste rörelse mer förspordes än att handen undanföll kindbenet och huvudet lutade sig så sakta ned ut i kappan, utan den ringaste ryckning på kroppen som blev så stilla liggande som den förut låg. Var det helt naturligt att efter ett skott som så akkurat träffade annars kunna bli en ett ögonblick död utan att röra minsta läm. Stället varifrån detta olyckliga skottet kom, om det var från närmare eller längre bort, det kunde ingen av oss som stod och låg nere under bröstvärnet under ett så häftigt skjutande ur kanoner och handgevär omöjligen med visshet avgör. Det är en fantastisk skildring. Alltså. När man känner ju att man är där i... Hur kan du det här utan till? Ja, jag tycker den är fin. Det är otroligt. Ja, det. Nej, men den är spännande. Ja. Och den är ju väldigt... Jag såg det här framför mig nu, förstår ja, du? Ja, det är det jag tycker det är så levande. Att man nästan känner att man står där själv i löpgraven när det här händer. Men det är helt otroligt. Jag blir alldeles fascinerad. Ja. När man då ser Karl XII:s dräkt, uniformen han hade på sig, ja. Leran på stövlarna ja. Finns kvar och allt det här. Och det är, alltså, det är helt otroligt ja. Att stå så nära historien. Alltså. Ja, precis. Det har du alldeles rätt i. Jag tycker själv att det är, även om man inte kommer direkt i kontakt med det, så är det otroligt. Jag har berättat det någon gång i det här programmet om Egypten när... Man berättar om begravningsföljet som gick ner i Konungarnas dal. Hur fantastiskt det är att komma till de här platserna där det har hänt saker. Att gå på slätten vid maraton. Det är ingen märkvärdig slätt, men det är maraton alltså. Att sitta vid Trasimenska sjön där Hannibal slog romarna 217 före Kristus. Det är fantastiskt att vara på de platser där det har hänt alltså. Och framförallt då kanske när de är övergivna. Att det inte är en massa kampare som sitter där, utan man kan i fantasin föreställa sig att här var det alltså. Det var här det hände. Mm. Det tycker jag är fantastiskt. Nu plockade man upp 1628 då, så förliste regalskeppet Vasa. Ja. Och sen bärgades regalskeppet Vasa. Och man glömmer ju aldrig de här bilderna när det första spantet bröt. Ytan, var det 59 eller 60? Jag tror det är 60. Ja, ja. Ja. Och nu ligger ju regalskeppet Vasa då jättefint i varvet. Ja. Alltså. Vad betyder en sån här sak egentligen att för Sverige, alltså nu tycker jag mig väldigt klumpigt och frikande, men vad betyder det för Sverige att hämta upp sin historia från botten? Jo, det är ju en av de mest spektakulära fynd som någonsin har gjorts. Det är ju miljoners miljoner som har sett där Vasa i Vasamuseet. Mm. Och det är klart att det är vad det visar som är det kanske mest intressanta, det är ju att hur stormakten Sverige burrar upp sig under figurer snidade i trä, oerhört dyrbara historier och lades ju ner fantastiska. Man kan inte föreställa sig hur vilken klenod det var även på den tiden när Vasa skulle, och vilken katastrof det var när hon gick under. Jag tror inte man kan göra det klart för sig det riktigt. Det är som en hangarkryssare går förlorad idag. Alltså det finns en rolig story där, att det var en dam från Florida som gick i regalskeppet, alltså gamla varvet, gamla museet. Ja. Och hon gick där då tillsammans med sin man och guiden då runt i regalskeppet Vasa där. Och gick runt, för det var inte så mycket utrymme där. Hon var från Florida med blått hår. Och så sa hon så här: oh, this is beautiful, but where is the ship? Så. En annan... historisk händelse som vi pratade om, du och jag Hans, för några år sedan. Det var när vi satt och diskuterade om DC-3an. Ja. Och det var väl ingen som kunde tro att man skulle hitta den. Nej. Jag minns att jag
jag tror det var med ett litet stycke i den här filmen som gjordes. Att jag gjorde ett program med Bengt Feldreich en gång som handlade om DC-3:an. Frågetecken i Östersjön. Ja, det heter det. Ja. Och där var vi, jag har ju aldrig varit en särskilt bra researcher, men jag lyckades faktiskt hitta originalet till den här loggboken som man på naturligtvis inte ville lämna ut fast det var en kopia. Mm. Och så lyckades jag hitta den nere i Tyskland hos en änkan till den kapten som hade fört fartyget. Och det visade sig då att de här hade varit längre österut än som man påstod på svensk sida, men det spelar inte någon större roll. Man hade aldrig kunnat drömma om att de skulle hitta den där. Men det är ju lite område att genomleta i alla fall. Så det var mycket märkligt. Nej, för vad du gjorde där tillsammans med änkan då, fru Dirks då, till den här kaptenen. Ja. Det var ju det att Catalina då, som ni letade efter då där på något sätt. Att den var ju då att den här kaptenen hade då med Münsterland, den här båten, plockat upp besättningsmännen. Ja. Och i samband med DC-3-affären och plockat upp dem i gummibåten på däcket och skrivit in i då den loggboken som du hittade exakta positionen som då regeringen förnekade och sa det är inte där utan ligger längre bort. Ja, de har placerat Münsterland och Catalinas, hur de fiskar upp Catalinan, de har placerat det längre västerut och närmare Gotland än det egentligen var. Så att det var, men jag vet inte vad det i och för sig innebär, för att det säger väl inte direkt att de har varit inne på ovanför ett ryskt territorialvatten, men det löser ju ingenting av DC-3:ans problem det här, utan det var ju det som hände efteråt. Men det här är ju då en förändring av historien. Det är en förändring av historien. Ja. Man visste ju inte att, det här skulle, att de skulle hitta det. Så att jag nu Nej. Tar, så att man... Men som alla sådana här fall så är det ju oftast ett rent önsketänkande. Ingen har tänkt på det under senare år, för det är så länge sedan. Men att man vill inte att folk ska ha blivit nedskjutna, utan man spekulerar gärna i att de kanske har plockats upp dem och fört vraket och de här till ryska fängelser och så vidare. Det finns nästan alltid ett önsketänkande att det ska ha gått till på ett annat sätt än det verkligen var. Mm. Det är därför det, jag menar att du, så fort du kommer in på, mycket kort uttryck, men om du har till exempel mordet på Kennedy, så blir det nästan ögonblickligen konspirationer, att det är en konspiration. Mm. Han får inte vara ensam, Oswald. Mm. Och Hammarskjöld är nedskjuten, han har inte, vad heter det, planet har inte havererat på naturligt sätt och sådär. Mm. Så är det väldigt ofta. Mm. Men då fanns det då ett önsketänkande här att de skulle leva via, och det är inte så konstigt. Mm. När du och Olle gjorde Raoul Wallenberg-serien, det la ni ner väldigt mycket jobb på. Ja. För det var en jättefin serie som gjordes. Och jag menar, det har också varit ett mysterium i många år. När dog han? Blev han sjuk? Skjuter det i Julianka fängelset? Eller vad hände? Vad är din personliga åsikt? Ja, min personliga åsikt är ju... Nu la vi fram båda. För att det skulle vara objektivt så la vi fram båda synpunkter. Att han dog i juli 1947. Eller han levde vidare efteråt. Jag är personligen övertygad om, jag har också skrivit tillsammans med min fru en bok om det. På 1966. Och det var ju mycket impopulärt att vi hävdade att han var död då. Det var nästan... Landsfrederi. Ja, det var... vi fick ju anonyma telefonsamtal på nätet. Alltså, ja. Men säger du? Ja visst, nej, men det, man fick inte ta död på en hjälte. Det var ju en av våra, man brukar säga, med, vi har inte varit med i kriget, men vi har ändå två krigshjältar. Den ena är Raoul Wallenberg och den andra är Folke Bernadotte. Vi har behov av hjältar just därför att vi inte var med, va? Mm. Hans, nu är det så här, tiden går ju väldigt fort och vi har snart suttit där en timme, du och jag. Har vi det? Ja, och vad gör du idag? Vad gör du idag när du inte arbetar? Arbetar du i alla fall? Jag har det trevligt när jag sitter och pratar med dig till exempel. Ja. Men jag ser dåligt nu för tiden, så att därför så har jag, lyssnar jag på såna här CD-skivor. Ja. Och det är ganska spännande. Ja. Och för att fördriva tiden, men så gör jag en eller annan inläsning fortfarande, men det är inte så mycket. Nej. Saknar du tv-tiden? Ja, det gör jag faktiskt, därför att det var ett väldigt trevligt samarbete som vi hade. Vi var ju
ja, vi var ju 4-5 personer som jobbade ihop ganska länge. Mm. Och jag har sagt någon gång att det var väldigt bra det där, därför att ibland behövde man inte säga någonting extra, utan när någon sa så här, hörru Hans, säger Olle Hägger, hörru Hans, jag har en systerson. Ja, det gör jag gärna, säger jag då. För då vet jag att han ska fråga mig om jag vill läsa in någonting när han gifter sig. Okej. Okay. Hans Viljus, tack snälla för att du ville komma tack till själv, oss. Tack själv, det var väldigt roligt. Ja.